Ja, då är det nästan tomt i väntsalen. Då återstår det bara en enda sökande och ni vet säkert vem. Erika? Jag minns att jag var jäkligt nervös. Can we make this dream last forever? And I'll reach you all the love we share. Kom och hämta guldbiljetten. Tack, tack. Det kommer gå så långt, hjärtat. Erika Selin gick vidare i Idol och tog sig sen fram till en åttonde plats totalt. Och till dess första kommentaren hon såg och klippet, vad var den? Är det du? Ja, tack till det. Vi låter det vara så. Nej, men jag tyckte att du var så stor. Ja, du hade lite det. Mage på den tiden. Det var härligt. Vad tjock du var, sa hon till mig. Men stå inte det. Kul att ha det här, Erika. Tack så jättemycket för att jag fick komma. Välkommen. Nu är det så spännande att du har inte bara varit med i Idol, utan du har representerat oss, kan vi säga, i en melodifestival. Precis. Ska vi kolla lite på hur det såg ut? Ja, det här är alltså från i fredags. I fredags. Ja. If you break me up, I'm bouncing back, no down. Down and up, I'm gonna fly high. So break me up, and now I'll take that fight. I won't stop before I die. If you break me up, I'm bouncing back, no down. Down and up. Ja, irländska Melodifestivalen fick besök av Erika Selin från Dorotea. En av fem finalister där, eller hur? Ja, precis. Och hur gick det? Det gick faktiskt bra, tycker jag. Det gick jättebra efter att jag hade fått juryns alla röster. Mm. Sen när jag kom till Folkest var väl där jag tappade lite, så jag kom trea. Men det var väl ändå bra? Ja, jag är jättenöjd. Och där, det är inte så att du är en stor stjärna på Irland? Nej, inte än i alla fall. Nej, men det är inte. Nej, absolut inte. Mm. Så det kanske förklarar varför Folkets röster precis kanske gick till de som de känner till. Deras Måns Zelmerlöw till exempel. Typ, ja. Eller absolut. Något ja, de är ett litet, alltså de är ett patriotiskt land i land också. Så att jag visste att det skulle vara svårt att komma från Sverige och vinna liksom allting. Men det där fattar inte jag hur det går till, det här med Melodifestivalen. Alltså kan man komma från vilket ställe som helst och ställa upp i vilket land som helst? Eller har du... Ja, det är liksom ingenting som säger att vi har gjort fel eller så, utan allting har gått rätt till. Så ja. Ta oss med in i irländska Melodifestivalen. Mm. Hur var det? Det var jättehäftigt. Det är ju lite mindre än i Sverige. Det är ju bara fem artister. Och en av de här fem går vidare till stora finalen i Wien. Det är mycket, mycket mindre tävlingen i Sverige. Men det är ju väldigt många fler som tittar. Det är ju ungefär cirka 2 miljoner som tittar på programmet. Mm. Men alltså, var du nervös? Jag var jättenervös. Du var det? Supernervös var jag, ja. Men det var så jäkla roligt. Men du hade lite assistans, för om inte jag har en jättedålig blick så var det lite Timotej-tjejer med i bakgrunden. Ja, precis. Det stämmer jättebra. Var det det? Du ser det? Ja, precis. Hur kom det sig? Två av grabbarna som har skrivit Break Me Up skrev även Timotejs låt Kom i Melodifestivalen 2010. Så jag har känt tjejerna lite grann och för oss var det väl jätteroligt att de ville vara med och ställa upp. Och Sissis bror även med också. Så det var jätteroligt att de hängde med. Men du, hur kommer det sig att du sökte dig just till Irlands Melodifestival? Ja. Det bara blev så, eller fanns någon liksom... grabbarna tycker om irländsk musik väldigt mycket. Mm. Så de blev inspirerade av irländsk musik när de skrev låten. Sen blev den även skickad in till Sverige och det var ganska självklart att vi ville skicka den till Irland också. Mm. De har ju vunnit ett par gånger i Irland, va? Precis, flest gånger. Gånger tror jag. Mm. Ja. Hur behandlar man Melodifestivalen där, du som ändå har varit där nu i helgen, jämfört med hur vi hanterar det här hemma? Vad svår fråga. Inte lika bra som här hemma. Nej, men vad jag menar är att här hemma är det första sidor och Måns Zelmerlöw kommer att ha en gul strumpa på ena foten, han kommer att ha en blå strumpa på den andra foten. Hur ska det gå? Det är väl inte lika stor uppståndelse i Irland som det är här i Sverige. Vi har ju väldigt stor tävling här. Det är ju så mycket med Melodifestivalen i Sverige. Men det kanske är skönt. Jag tänker att om du var nervös, som du ju har sagt att du var, och att få komma någon annanstans så att man ändå liksom får testa sina vingar där du vet att inte hela svenska folket sitter och kollar.
Men vad tänker du om att kanske ställa upp i svenska Melodifestivalen så småningom? Det vill jag ju absolut göra. Mm. Det är ju en dröm, ja. Så det vill jag ju absolut kunna göra. Mm. Låten heter? Break Me Up. Mm. Vad ska den ta dig och vad ska du ta dig musikaliskt då? Jag vet ju att du kan sjunga, det har jag erfarenhet från. Nej, men det verkar som att låten har nått ut till väldigt många och att många verkar gilla den. Så jag hoppas att den ska kunna börja spelas lite på radio och sådär. Mm. Så jag hoppas att det går bra för den. Du kom hem igår, då missade du den svenska Melodifestivalen. Ja, precis. Vet du hur det gick i lördags? Jag vet att Måns Zelmerlöw gick vidare i alla fall. Just det. Mm. Mm. Sen sa jag inte riktigt. Jo då, JTR också, okay. Gammalt Idol-inflytande. Ja. En av killarna har varit med i Idol där tidigare. Som alla i Melodifestivalen, alla kommer ju från Idol på något sätt. Ja, okay. Det är den vägen man går. Vem vinner nu svenska Melodifestivalen? Ja, jag tror ju på Erik Saade. Erik Saade. Ja. Har inte varit med i Idol. Nej. Stort lycka till. Spark i baken till dig. Hoppas att vi får se och höra mycket av dig framöver. Tack så jättemycket. Tack för att du kom. Kul att träffa dig igen, Erika. Tack.